Jag ska prata om aritmetisk summa. Om vi har en aritmetisk talföljd, alltså en talföljd där differensen mellan varje term eller varje element är lika. Till exempel plus 2 varje gång eller minus 3 varje gång. Så kan vi ju summera den här talföljden. Inte i oändlighet, men vi kan summera till exempel från element 1 till 7 om vi vill. Och då finns det en formel som ser ut så här. Om man vill summera en aritmetisk talföljd. Så har vi formeln Sn är lika med n i parentes a1 plus an delat på 2. Då är ju Sn står ju för summan av element a1 till an. N är ju fortfarande platsnummer eller antal. Eller ordningsnummer om man vill det. A1, första elementet fortfarande. Och AN, element nummer 1. Och då ska vi också komma ihåg att vi hade formen för att få ut AN som är lika med A1 plus N minus 1 gånger D. Det var den allmänna formeln för en aritmetisk talföljd för att få ut varje element. Om vi då tar exemplet. Beräkna summan av de 10 första talen i den här talföljden. Räkna summan av de 10 första talen i talföljden. 11, 12,2, 13,4, 14,6 och så vidare. För att vi ska kunna beräkna summan så måste vi ju veta första elementet. Vi måste veta A10 i vårt fall eftersom vi vill veta de 10 första. Vi måste ju veta N, men det blir 10 det. Och det är det vi behöver för att stoppa in i formen här nu då. Så S10, summan av de 10 första talen från 1 till 10, är alltså 10, för N är 10, gånger A1 plus A10 delat på 2. Alla n byts ut mot 10 när man vill veta för de 10 första. Och då tittar vi nu på A1, ja men det är ju 11. Och A10 behöver vi också veta. Det är nu den här formeln kommer in. A10 ska ju bli A1 som är 11 plus n som är 10 minus 1 gånger d. Vad är det då? Jo, det är lika med A2 minus A1. Så 12,2 minus 11. 1,2. Så vi får alltså 11 plus 9 gånger 1,2. A10 blir då 21,8. Och då får vi S10. Lika med 10 gånger, parentes, A1 var 11 plus A10 var 21,8. Dela på 2. Slår det här på miniräknaren och tänker sig, ja men 30, 40, ja just det blir 164. Så summan av de 10 första talen i den här talföljden blir 164. Lite snabbare än att skriva upp alla och plussa ihop dem. 10 kanske funkar bra. Nu när vi börjar vilja ha de 20 första, då börjar det bli otympligt att bara plussa ihop dem. Det är då den här formen börjar visa att den är riktigt användbar.